Hej vänner, välkomna till Goffy Fototips, ett nytt avsnitt, det är jag som är Peter. I det här avsnittet tänkte jag visa hur du kan skapa en egen mall för din Facebook timeline-bild. Det är den här bilden som är högst upp på din profilsida, panoramabild, och sen även du har din lilla profilbild där i en kvadrat i nedre vänstra hörnan. Och jag tänkte i det här avsnittet visa hur man kan skapa en profilbild och en timeline-bild som hänger samman. Och visa även hur du skapar en mall för det här i Photoshop. Så jag befinner mig i Photoshop CC. Jag har börjat skapa ett nytt dokument här. Och jag ska egentligen bara ge den ett namn och ange lite dimensioner för dokumentet. Så jag döper den till FB mall, Facebook mall. Jag gör den 851 pixlar bred och så 440 pixlar hög, 72 ppi. Vit bakgrund, 8 bitar, sRGB, klockrent. Sådär. Då har vi den. Nästa steg är nu att skapa lite guider. Guidelinjer så att vi vet var vi ska placera våra bilder och profilbilder. Så gå upp till View och gå ner till New Guide. Så jag har en vertikal guide som ligger på 23 pixlar från vänster sida då. La den sig där. Sen går vi upp till View och väljer New Guide igen. Och så kör vi igen på 210 pixlar, fast den här gången ska den vara horisontell. Lägger den sig där, så kör vi en sista. Och den ska vi lägga på 331 pixlar, också den horisontell. Perfekt, nu har jag fått lite hjälplinjer i dokumentet. Nästa steg här nu, jag ska faktiskt ta och dubbelklicka på mitt bakgrundslager också så jag låser upp det. För ett bakgrundslager kan man inte redigera. Och det kommer jag behöva göra med det här. Så dubbelklickar på det bara så får jag upp den här dialogrutan. Och här trycker jag bara okej. Så nu är den inte låst, nu är den upplåst. Nästa steg nu är att rita en liten kvadrat för min profilbild. Så då markerar jag det här shape-lagret. Trycker U på tangentbordet. Och säkerställ nu att du har det rektangulära alternativet valt här. Kan vi gå upp hit, säkerställa att du har shape valt, fill, ingen fyllning, det här ska vara ett, ska bara ha ramen så att säga, så att den här shapen ska inte ha någon fyllning. Stroke, välj vit färg och 5 punkter bred. Bra, that's it. Så klickar jag precis i den här lilla korsningen mellan 23 pixelguiden och 210 pixelguiden, klickar där. Och här gör jag en shape som är 170x170 pixlar bred. Boink. Där fick jag den. Och här kan jag nu i Photoshop CC säkerställa att X är 23 pixlar och Y är 210. Så det är precis där jag vill ha den. Bra, nu har jag ritat in den. Nästa steg nu är att radera lite vita pixlar här. Så jag ser vad jag har. Eller plocka fram lite transparens egentligen. För det krävs för att jag ska kunna placera min själva bilden här då sen. Så jag zoomar ut lite grann och markerar det rektangulära markeringsverktyget. Drar uppifrån vänster och ner till den nedre av de här två guidelinjerna. Med det gjort så markerar jag lager 0 och trycker backspace på tangentbordet. Eller delete eller ja, något av radera-knapparna i alla fall. Därefter så går upp till rektangel 1 här och håller ner command eller kontroll och klickar på det lagret. Då får jag upp en markering som ser ut så där. Kan zooma in här igen. Så. Och sen markerar jag lager 0 igen och trycker radera även där. Och så command D för att ta bort min markering. Så där, nu kanske du börjar känna igen det lite grann. Så att i den här ytan här då kommer själva timeline-bilden att ligga. Och här kommer då självklart profilbilden att ligga. Nästa steg kan verka lite oväntat. Det är ju så här att den här lilla bilden, för profilbilden, den måste vara minst 180 pixlar bred och 180 pixlar hög när du laddar upp den till Facebook. Och just nu, om du kommer ihåg, så gjorde jag den 170x170. För det är så stor den blir när den väl ligger live på din profilsida. Så nästa steg här nu är faktiskt att göra den här bilden lite större. För hela den här mallen sen ska jag ju använda för att skapa min profilbild och skapa min timeline-bild.
Så jag trycker Command Alt I eller Control Alt I och får upp storleksförändringen här. Nu ser den här lite annorlunda ut i Photoshop CC, men oavsett vilken version av Photoshop du har så kommer du kunna storleksförändra bilden. Så gör det 958 pixlar bred istället. Så kommer höjden att följa med. Inte så mycket annat att göra här, annat än att trycka OK. Trycker Command 0 så zoomar den så att den precis får plats på skärmen. All right. Så att nu är den här lilla rektangeln här då 180 pixlar bred någonting. Ska se om jag kan säkerställa det här. Är nu 190 i ytterkant och sen tar jag bort 5 punkter både på bredden och på höjden så blir det ungefär 180 kvar, 181 kvar. Så det stämmer väl ganska bra. All right. Då är det dags att lyfta in själva bilden. Och då har jag gjort en faktiskt ett litet montage. Jag har tagit en massa olika bilder här. Jag gjorde det precis nu i eftermiddag så här. En massa olika bilder som egentligen var bara ofokuserade bilder på blommor i trädgården och sån sten och en liten snigel. Kanske inte världens bästa montage, men det funkar. Ska vi se här. Så drar jag helt enkelt över den till min Facebook-mall. Släpper den där. Så säger den här att det är olika. Den tidigare var en 16-bitars bild och den här en 8-bitars bild. Det är helt okej. Okay. Jag är så glad så. Trycker Command T för att markera eller aktivera omformarverktyget. Och därför Control och Command 0. Aha. Ska vi se. Så, förlåt. Jag måste göra så. Sådär. Jag tänkte trycka Enter först innan jag gjorde någonting annat. Nu ska jag faktiskt göra så här. Jag ska placera min lilla snigel underst i lagerpanelen. Så där. Och sen så trycker jag V för att markera flyttarverktyget. Och därefter nu kan jag ju faktiskt flytta in den här snigeln. Så den kommer att bli min profilbild. Och sen kommer då resten av dokumentet här att bli själva bakgrundsbilden. Klockrent. Vill jag storleksförändra, markera lager 1, trycker Command eller Control T. Och därefter nu håller jag in i Shift också så behåller jag proportionerna på bilden. Sen kan jag göra snigeln lite mindre. Så jag får med mer av de här bokeblommorna i bakgrunden. Någonting sånt kanske. Command 0. Sådär. Det var ganska fränkt. Nästa steg, men någonting som känns vettigt nu är att dölja de här guidelinjerna. De behöver jag inte längre. Så jag trycker Command H för att dölja dem. Eller så går du upp till View och Extras. View, kryssa ur Extras. Så försvinner guidelinjerna. Nästa steg nu är ju att plocka ut den här delen av dokumentet och göra den till min profilbild. Och enklaste sättet i att göra det är nästan att klicka på högerklicka. Förlåt, Command eller kontrollklicka på rektangel 1. Så görs det en markering på ytterkanten av rektangel 1. Och därefter går jag upp till Select, Modify, Contract. Och här backar jag 6 pixlar ungefär. Så krymper jag den lite grann. Och nu kan jag säkerställa att min markering här nu är minst 180x180 genom att aktivera det här infofönstret. Och jag ser att jag ligger på 181x180. Så det är väl helt perfekt. Därefter, Image, Crop. Nu har jag den val där. Och så trycker jag Command-Alt-Shift-S. 181x180, det är inte 100% perfekt, men det duger gott. Save, lägger den på skrivbordet. Så, ny profilbild. Sparar jag den som en PNG, klockrent. Och här efter nu då, Command-Z, Command-Alt-Z. Så jag ångrar den här beskärningen som jag gjorde. Och därefter nu så är det egentligen bara att avmarkera, ta den här bilden och Command-Alt-Shift-S spara själva den här bilden nu då. 958 bred, det har ingen betydelse för att den kommer ändå att krympa, storleksförändras av Facebook. Vilket kanske i och för sig inte är den bästa algoritmen. Så gör gärna 851 pixlar bred och så spara den och så skriver jag ny timeline-bild.
Sådär. Sparar jag den. Och nu är det klockrent. Nu har jag två bilder som jag kan ladda upp på min Facebook-sida. Och de kommer att hänga samman och se ut precis så här. Det var allt. Hoppas att det gav någonting. Gå gärna in och titta på min profilbild nu. På Peter Görfi på Facebook så kommer du se hur det ser ut i verkligheten. Ha det bra. Ciao.